glas. En liter saliv per dygn, alltså en liter spott, gör att käket glider bättre ner i halsen och inte är för torrt. Genom matstrupen till magsäcken som i ett långt rör, nu ska proteinerna spjälkas, det är pepsinet som gör. Utan saltsyran skulle det inte alls gå bra. Och väggen där i säcken knådar maten till en smidig smet. Och efter detta syrebad och muskelmassage, så är ju tolvfingertarmen nästa passage. Där tills ett lite galla som ska hjälpa till att fördela fett. Och bukspottkörteln sprutar ut enzymer, ja en redig skvätt. Stora molekyler blir så små molekyler, så de kommer genom tarmens vägg. Från morgon och till kväll. Och blodet ska sen föra till din fot och till ditt öra, bränsle och byggnadsmaterial till varenda liten cell. Varenda liten cell. Och blodet finns i blod och växer som tunntarmen har. Och efter 5 meters transport så är det bara sopor kvar. Tjock, tarmen suger åt sig vatten i all hast. Så avföringen i ändtarmen blir riktigt fin och fast.